ska vi se. Där sitter Sam, hunden. Han på velodromen, körde ett lunchpass. Oj, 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 oj. Nu måste vi kolla, Sam. Banan kom idag. Nu måste vi kolla. Då får vi käka lite. Pasta, mums. Nu måste vi se hur banan ser ut. Där har vi den. Kom igen då. Hur ser det ut? Vad har ni gjort för någonting? Här. Nej, vad fan är det någonstans? Kom igen i banan. Nu kommer den. Åh, herregud. Oj, oj, oj. Nu har vi banan. Där. Först stänger jag musiken. Vad fan är den då? Där. Så, ursäkta för det där. Och så måste vi fasingen kolla in det här nu då. Där är det. I 3D. Oj, oj, oj. Nu ska vi se. Ja, det visste vi. Start i måndag. Det kände vi till. Sen då? Ja, ja, ja. Snyggt, snyggt, snyggt. Kom igen nu. Tidvatten visste vi också. Så nu börjar det. Det med ljud kanske. Ja, det vet jag också. Det fixar jag. Mm-hmm. Det är till björn ena. Fan, är det någonstans? Något rent. Vad är det? Fan, det blir hårt. En massa nya platser. Det är man. Ja, det känner man för att det är platt. Ja, det här måste jag analysera. Superbäst. Nu är det dags att klättra lite då. Här är det min gej. Var det lök? Ja, men kom igen då. Ska vi utomlands då? Nu sa det där, baggis. Nu är det bara på, alltid på, Bernadotte. Det är lång tid det tar innan vi kommer till Pyrenéerna. Det blir lite tid till. Då tar det berg, aha, ända upp dit. Montpellier, det är fint. Här blir det trevligt. Här är en bra rörsut. Gap, nu går vi upp i Alperna. Italien, jag visste väl det. Och Pinerol, ja fy fan, det blir det. Knakel i brak i Alperna. Galibier, ja, nu ska vi se. Nu vinner bergstempot dagen före slutet. Upp till Galibier. Upp till Grenoble. Allt vis, jaha. Nu kommer det här se. Bergstempot i Grenoble. Just det. Och så tåg och så är det avslutning till Paris. Ja, baggis. Ett stort tåg. Baggis. Baggis, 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 baggis. Nästan fölet. Så jag måste lägga till en utmaning till faktiskt. Jag återkommer om det. Ciao. Eller, arrivederci.